I dagens video ska jag, Alice, Josefins lilla syrra, göra ett samarbete med Chiquel. Då jag fått välja hem 9 plagg. Ja, och lite associerat, men ja, det räknas med. Ja, så jag ska visa upp dem nu och så får ni se dem på sen. Men ni kanske säger att jag har gjort något nytt, och det är för att jag var hemma och varit sjuk idag. För jag kände lite risig. Och jag fick så tråkigt att jag klippte sån här, okej? Okay? Men det är lugnt nu, var det nu, för att jag ska till frisören imorgon. Mamma bokade tid till mig, så jag ska gå och fixa det hos frisören imorgon. Men det är det här Lina Albrow, som typ alla har fått efter henne. Den här trenden. Ja, men vi kör igång. Vi kan börja med att det är ganska inne att ha sån här, heter det polo? Nej, vad heter det? Det är någonting, jo polo, nej det är det inte. Jag vet inte. I alla fall, då är det så här hög krage. Så är den vit. Och jag tycker det är jättesnyggt, för att grejen är, jag tycker vit är typ finare. Och sen är den lite lång, men jag brukar vika upp den. Men grejen är, det blir lätt att det blir lite, för er tjejer blir det lite mer såhär foundationfläckar. Men jag tycker den är fett fin. Och jag brukar inte se så många med vita sån här. Men det jag tyckte var snyggt är att det är så här typ som detaljer här. Och det är såhär typ, ja, lite smycken typ. Men den är jättefin. Så den. Sen så är det typ ungefär likadan. Fast det är inte några detaljer så. Och den ser så här. Och den är beige. Med lite guldtråd i. Det är insytt tråd. Och den här tycker jag också är jättefin. Ser du så? Typ exakt samma utan att det är lite detaljer på den. Den är helt vanlig. Simpel, fin. Alltså man kan ha den liksom. Man kan pimpa upp den och så ha den till vardags. Sån här. Och det är en som en jacka. Eller vad heter det? Sån här typ. Jag vet inte vad den heter. Jag är jättedålig på sånt där. Men det är lite så här längre. Som typ en kappa. Och den ser ut så här. Så ni vet. Dock var den här lite för trång för mig. Den är XS. Men den var lite så här för trång. Jag vet inte. Men i alla fall. Och den är lite fin. Jag kan ha den när det blir lite varmare. Sen har jag en sån här. Och nu syns mina vevan. Men det är en sån här. Och den är grön. Och sen ja, den är typ hit under naveln. Och den är jättefin. Så här till sommaren. Och ha bara typ täcka över en kofta kan man göra. För att alltså, annars kan man bara ha en tut. Sen så är en, vad ska man säga, jag tycker den är jättesnygg, men det är såhär, vad heter det, snörning här på sidan, och det tycker jag gör skitsnygg. Den är, vad ska jag säga, typ lite orange, ska man säga det, ja, men typ orange. Jättesnygg med, ja, men den är jättesnygg och ganska höstig. Sen har jag ett par, det är jättesvårt att visa byxor, men det är i alla fall ett par som ett par såna här kostymbyxor, fast lite så här annat material. Och sen är det blev väldigt så här, jag har sett det mycket ganska inne med att ha såna här lite så här, som går högre och sen knyter man rosett här vid, där uppe. Såna har jag i typ, vad ska jag säga, grå. De är jättefina på, det är jättesvårt att visa, men de är jättefina. Och de sitter jättebra. Sen är det ett par jeans också. Som är lite så här boyfriend jeans. Eller vad ska jag säga. För de sitter typ tight där uppe. För jag minns inte, de är inte jättetajt. Men... Och sen, ja, de är så helt vanliga typ. Och sen det snygga är att de har sånt här. Så att nedanför rumpan så är det så här typ ett hål. Nu tycker jag gör det mycket snyggare. Nu är det de två sakerna som, för vi ska ju till Lanzarote nu om, kolla, på sportlovet, eller vi åker veckan innan, eller typ några dagar innan sportlovet. Alltså fredag om 10 dagar, så alltså den 17:e, och det är fredag. Och då åker vi till Lanzarote, ska ha jättenice, och då har jag valde jag ut en sån här, vad heter det, jumpsuit, för att jag tyckte den var ganska fin. Och
Jag tror, alltså den är så här ganska mycket så här öppen. Det är så här öppen på armarna. Sen öppen vid ryggen typ. Lite så här. Och sen, ja. Så den har ganska så här stor urringning i fram. Det trodde inte jag att den skulle vara så himla urringad. För den går typ hit. Men man kan typ bara sätta något så här. Där. Så man inte så här visar för mycket. Och det är liksom typ så här spets här. Typ över det hela. Eller så längst ut vid kanterna. Och det är lite fint. Och det är så här byxdress. Lite fint. Sist men inte minst så är det ett par solglajer. Nej, men det är ett par jättesnygga. Jag har... vet jag. Det var typ... alltså det heter, det är ett speciellt märke som har sån här. Så det ser ut ungefär så här. De är ganska dyra, men jag vet inte om det är det här märket. Jag är ganska dålig på sånt, men de är så jättesnygga och bara, nej, jag ska. Nej, men om jag inte tänker att jag typ har så här. För jag tycker det är fett fint. Oj, nej, nu är de med. Ah, ja. De är så jättesnygga. Och nu när vi åker upp dem så är det alltid bra att ha nya.